Ja, då var det dags för ner igen. Vad har du bett för något i år? Singel, dubbel, trippel jackpot. Hammarens chansspel. En tyst en sån himmelsliktad skatta. Några ketchup till. Lite kvartersbomber, lite andra bomber, lite tårtor. En fet tårta där. En fet tårta där. En trälåda där. Några mindre fet.